En kort grammatiklektion. Adjektiv och substantiv tillsammans. Obestämd form, bestämd form. Förstår du? Testa dig själv med meningar som är rätt eller fel. I slutet av filmen får du flera QR-koder där du kan se fler filmer om substantiv och adjektiv. Du kan också se länkarna i beskrivningen av filmen. Obestämd form. En fin klänning. Obestämd form på substantivet. Ett stort hus. Obestämd form på substantivet. Fyra krokiga spikar. Obestämd form på substantivet. Vi har fin som adjektiv. När det heter en klänning så är det fin. Om det är ett hus, då är det stort. Vi har ett och t på adjektivet. Vi har substantivet i obestämd form plural. Och i plural har vi a på adjektivet. Här ser du en krokig spik. Bestämd form. Den fina klänningen. Då har vi en i slutet på ordet. Här har vi en klänning. I bestämd form klänningen. Den fina klänningen. Det är bestämd form och då har vi också a på adjektivet. Huset, bestämd form, et i slutet på ordet. Obestämd form, ett, ett, före substantivet. Huset, och vi har det. Eftersom det är ett ord. Det stora huset. Och vi har de fyra krokiga spikarna. Här har vi plural i bestämd form. Då lägger vi till en a i substantiv som slutar med ar i plural. Spikarna. Och de är flera och då skriver man dem i plural. Och a på adjektivet, krokiga, spikarna, bestämd form. Vi skriver i obestämd form om vi vill presentera något för första gången eller om vi skriver något generellt. Hon äter en smörgås. Det kan vara generellt eller att jag presenterar smörgås första gången. Om man skriver i bestämd form, då säger man hon äter smörgåsen. Vi vet att det handlar om en speciell smörgås. Efter dessa ord är det alltid obestämd form på substantivet. En cykel, ett hus, flera bilar, många bilar, någon person, något hus. Några bilar. Ingen flicka. Inget. Vad kan man säga där? Inget lås. Inga
hörlurar. Vilken båt? Vilket hus? Vilka bilar? Alltid obestämd form efter de här orden. Också efter det finns och det fanns. Om det kommer substantiv efter så är de i obestämd form. Det finns strumpor i garderoben. Det fanns en strumpa i garderoben igår. Så obestämd form på substantivet. Vi skriver i bestämd form när man vet vad man pratar om. Exempel. Jag glömde mobilen. Man vet att det är min mobil jag pratar om. Jag säger, jag glömde mobilen. Du förstår att jag har glömt min mobil. Jag har ont i benet. Man vet att det är mitt ben jag pratar om. Jag säger till dig, åh, jag har ont i benet. Då är det benet som jag har på min kropp. Du vet vad jag pratar om. Och här, hon äter en smörgås. Första presentationen, obestämd form. Men sen vet vi, smörgåsen är god. Vi pratar om den här som vi har presenterat. Då blir det bestämd form. Smörgåsen är god. Man kan också säga den goda smörgåsen. Efter dessa ord är det alltid bestämd form. Den bilen, det huset, de människorna, den här skon, den där båten, det här skåpet, det där huset, de här sofforna, de där kopparna. Då är det bestämd form. Och bestämd form kan vara singular eller plural. Kom också ihåg, det här är viktigt, direkt efter en preposition är substantivet i bestämd form. Preposition, till exempel i, på, av, med, under, över, bredvid. Direkt efter en preposition så är substantivet i bestämd form. I huset, på bordet, under stolen, över bänken, bredvid dörren. Då är det bestämd form. Direkt efter ett possessivt pronomen är substantivet i obestämd form. Direkt efter och direkt efter, alltså nästa ord. Min bil, hans cykel, hennes dotter, vårat hus. Då är det obestämd form på substantivet. Här kommer några exempel. Här. Direkt efter preposition. Pennan ligger på bordet. Preposition, bestämd form på substantivet. Hon ligger i sängen. Preposition, bestämd form på substantivet. Vi har en bil i garaget. Preposition, bestämd form på substantivet.
Han tar på sig sin jacka. Här har vi possessivt pronomen sin. Jacka, obestämd form. Han tar på sig sin jacka. Mina byxor hänger i garderoben. Mina är possessivt pronomen. Byxor, obestämd form. Och här har vi preposition och då är substantivet i bestämd form. Deras barn är vuxna. Vi har possessivt pronomen och substantiv i obestämd form. Så, vilka meningar är rätt? Jag läser, du funderar, sedan kommer jag visa facit. Hon ser en vacker blomman. De har ett stort fint hus. Man kan ha många problem ibland. Flera eleverna blev godkända på kursen. De såg ingen bil på gata. Vi har inte något garaget. Det stod inga personerna på perrongen. Vilket datum kommer du till Sverige? Vilka flickor skulle spela match idag? Det finns äpplen i fruktskålen. Okej, jag läser meningarna igen. Hon ser en vacker blomman. Den är inte rätt. Vi har ett fel här. Det heter en vacker blomma. Obestämd form. De har ett stort, fint hus. Ja, den meningen är helt rätt. Det heter ett hus och då är det T och T på adjektivet. De har ett stort fint hus. Man kan ha många problem ibland. Ja, den meningen är också rätt. Hade du satt den som rätt? Ja, man har ordet många och då är problem i obestämd form. Nästa. Flera eleverna blev godkända på kursen. Den här meningen är fel. Och felen är här. Flera elever. Eftersom efter ordet flera så är substantivet i obestämd form. Men här är det rätt. På kursen, preposition och bestämd form. Men hela meningen var inte rätt. Nästa mening. De såg ingen bil på gata. Den här meningen är inte rätt. För vad fattas? Jo, det fattas ett N. Det måste vara bestämd form efter preposition. Här är rätt. Ingen. Då blir det obestämd form efter. Men hela meningen var inte rätt. Nästa. Vi har inte något garaget. Är den här meningen rätt eller fel? Den är faktiskt fel. Vad är fel? Jo, vi har ordet något. Och efter det ordet så ska substantivet vara i obestämd form. Och här är det bestämd form. Så T ska bort. Det heter ett garage. Vi har inte något garage.
Nästa mening. Det stod inga personerna på perrongen. Är den här meningen helt korrekt? Helt rätt? Vad tror du? Nej, den är inte helt rätt. Men vad är fel? Det stod inga personerna på perrongen. Ja, jag vet att efter preposition ska det vara bestämd form på substantivet. Och det har vi här. Så på perrongen är rätt. Sen har vi här efter ordet inga så ska substantivet vara i obestämd form. Så här är det fel. Vi tar bort na. För na visar bestämd form. Så, det stod inga personer på perrongen. Då är den rätt. Vilket datum kommer du till Sverige? Är den meningen helt korrekt? Ja, det är den. Den är helt korrekt. Vi har vilket, obestämd form på substantivet. Och vi har preposition, ja, och sen här har vi Sverige. Och det är ju inte direkt något substantiv. Så den är rätt. Nästa mening. Vilka flickor skulle spela match idag? Är den meningen helt rätt? Ja, det är den. Den är helt rätt. För titta här, vi har ordet vilka. Och då ska substantivet vara i obestämd form. Flickor är obestämd form, plural. Plural. Och här har vi också ett substantiv och den är också i obestämd form. Nästa. Det finns äpplen i fruktskålen. Är den rätt? Vad tror du? Skynda dig att tänka. Är den rätt eller fel? Ja, den är rätt också. Vi har det finns och då är det obestämd form på substantivet. Och det heter ett äpple, flera äpplen. Så det är obestämd form, plural. Sen har vi preposition och substantiv i bestämd form. Fruktskålen, i fruktskålen. Det finns äpplen i fruktskålen. Hur många rätt hade du? Jag hade 1, 2, 3, 4, 5 rätt. Vi fortsätter. Vilka meningar är rätt här? Jag läser en gång först och du tänker och sen berättar jag om de är rätt eller fel. Deras trädgård är vacker. Trädgård är stor. Han glömde nycklarna hemma. De där papprena är mina. Den klänningen är jättefin. De där flickor känner jag. De ser det stora trädet. Vi sitter i den stor soffa. Förstår du det där ord? De här smörgåsarna ska jag äta. Ja, vilka meningar är rätt? Nu läser jag en i taget och berättar om den är rätt eller fel. Deras trädgård är vacker. Den här meningen är helt rätt. Trädgård är stor. Rätt eller fel? Ja, den är faktiskt lite fel. För det ska vara trädgården.
trädgården är stor. Det måste vara bestämd form eftersom vi inte har en framför. Och här ser vi också deras trädgård är vacker. Och här har vi ju presentationen av trädgård. Samma trädgård. Trädgården är stor. Han glömde nycklarna hemma. Ja, är den här rätt eller fel? Vi har bestämd form på substantivet. Han glömde. Ja, det måste ju faktiskt vara hans nycklar. Vi tror det, eller man vet i alla fall om det är hans eller hans kompis kanske när man pratar. Han glömde nycklarna hemma. Jag vet vilka nycklar han menar. Så, den är rätt. Rätt mening. Nästa. De där papprena är mina. Ja, vi har de där och efter de där så ska substantivet vara i bestämd form. Så den är rätt. Papprena är bestämd form. Plural. Den klänningen är jättefin. Rätt eller fel? Vi har den före substantivet. Och då ska substantivet vara i bestämd form. Så den här meningen är också rätt. De där flickor känner jag. Vi har de där först. Substantiv efter. Plural. Men det är inte rätt, för efter de där, då är det bestämd form. Så det måste vara flickorna. De där flickorna känner jag. De ser det stora trädet. Bestämd form på substantivet. Och vi har det och vi har ett adjektiv. Och i bestämd form så ska det vara A på adjektivet. Bestämd form efter det. Det stora trädet. Så den här meningen är rätt. Vi sitter i den stor soffa. Är den här meningen rätt? Ja, vi har preposition här och direkt. Efter preposition ska det vara bestämd form, men vi har också den framför. Och här är inte bestämd form på soffa, för det heter soffan i bestämd form. Så den här meningen är inte rätt, utan man måste säga så här. Vänta ett ögonblick. Ska ni få se. Man måste säga den stora soffan. Bestämd form. Vi sitter i den stora soffan. A på adjektiv, bestämd form på substantiv. Förstår du det där ord? Är det rätt eller fel? Ja, det är faktiskt inte heller rätt. Utan vi måste skriva ordet eftersom det är det där framför. Då blir det bestämd form på substantivet. Förstår du det där ordet? De här smörgåsarna ska jag äta. Rätt eller fel? Ja, vi har ju de här först. Och då ska ju substantivet stå i bestämd form. Men det heter ju smörgåsen. Ja, fast här har vi plural. Smörgåsar
plural, smörgåsarna, bestämd form, plural. Och det ska det vara när man har de här framför. Så, den här meningen är rätt. Jag hoppas att du hade många rätt på de här och att du förstår hur man skriver substantiv och adjektiv tillsammans. Om du vill träna mera på substantiv och adjektiv, så kan du skanna den här QR-koden. Där har du en rätt eller fel igen med adjektiv. Skanna den här QR-koden så får du en spellista med adjektiv. Många filmer med adjektiv. Om du skannar den här så får du träna på kongruens. Och det är där det kallas, kongruens, när man böjer substantiv och verb tillsammans. Det är också en övning som är vilket adjektiv som är rätt till meningen. En bra övning. Om du skannar den här QR-koden så kommer du till en spellista med substantiv. Många filmer om substantiv. Alla de här länkarna finns också i filmens beskrivning under filmen på YouTube. Jag hoppas att du har lärt dig mycket, mycket, mycket om adjektiv och substantiv nu. Lycka till med din grammatik. Hej då!